Hedrer min familie. Ja, visst du, pappa. Något minne av henne? Det var så 3-4 veckor med bara bebisen. Jag håller den. Jag vill ha honom här. Gunnar, för fan. Du kan ju inte ta hit honom. Det är ingen bra idé. Han kan ju inte bara bo hos dig. Tillfälligt bara. Han har det bra hos sin mamma, tror jag. Kom igen, Gunnar. Ta en snaps. Varför? Björn Nyqvist. Och hans giriga lilla själ vila i frid. Jag gick in för att gå på toaletten. När jag kom ut igen stod han där. Alfred. Och Jasmin. Jag måste ha hållit på en stund. Jag är ledsen. Till början märkte hon mig inte. Jag är ledsen för att du ljög för mig. Nej. Jag lät du lär mig tro att jag var först hela tiden. Du för fan, du. Jag lät ljuga bort Jasmin för mig. Gunnar. Du har förstört våra liv. Leva med honom. För alltid.